Paragraf 168. Svar på interpellation ställd av Lena Dafgård till barn- och utbildningsnämndens ordförande tillika kommunalråd Markus Svinhuvud angående elevers trygghet, säkerhet och studiero i Vanstaskolan årskurs 4-9. Markus Svinhuvud hänvisar till utdelat svar och ordet går till Lena Dafgård. Presidiet, ordförande och kommunfullmäktigeledamöter och andra åhörare. Jag vill börja med att tacka för svaret. I en hel del delar i det här svaret så hänvisar du till det som hände 2018 och 2019. Och du skriver också här att det inte finns någon anledning att tro att det har blivit oroligare och mer otryggt på Vanstaskolan nu än tidigare. Men det är ju lite svårt att bedöma, som jag förstår det. Jag tackar för den gedigna dokumentationen jag har fått av dig. Men när jag tittar på den här enkäten på Skolverkets hemsida om studiero och så vidare, så visar det ju sig att Vanstaskolan har man inte kunnat redovisa något resultat eftersom det är för få som har svarat. Så man kan ju då inte jämföra Sunnebyskolan och Vanstaskolan tillbaka. Jag tycker att det finns många saker som är otroligt allvarligt i det här. Och en av de sakerna är ju faktiskt att det är våra barn som ska gå till skolan varje dag. Och det är skolplikt. Och det är bra att det är skolplikt. Det borde inte heta plikt egentligen. Det borde heta förmån eller någonting sånt. Det finns många barn i andra länder som inte har den förmånen. Men att gå till en arbetsplats varje dag och känna att man inte mår bra i den miljön, att känna att man är otrygg, det är inte något, en situation som vi ska ha för våra barn och ungdomar. I det här materialet så har jag också fått enkätsvar från Friends. Och jag blir väldigt, väldigt orolig när jag läser de svaren. Och då gäller ju de tillbaka i tiden. Dels att den vanligaste kränkningen på högstadiet, det rör flickor, så att man råkar vara född i det könet innebär att man har större risk att bli kränkt. Det tycker jag är otroligt allvarligt. Också att kränkningarna har ökat från 2018 till 2019, från 13-25%. Det är ganska mycket på ett år att det går åt fel håll. Sen ska man göra en ny plan mot diskriminering och kränkande behandling inom skollagen varje år. Och jag har inte sett den planen som är för 2019 och 20, men jag antar att den finns. För att den plan jag har sett är ju den som var för förra året. Det är jättebra, som det står i dokumentationen som jag har fått, att man går igenom ordningsregler och diskuterar varför man har de eleverna. Men det framgår ju inte alls i det materialet jag har fått att man har gjort det i år. Du har också skrivit att skolchefen har varit på skolan. Jag skulle veta om du också har varit där, för du är ju högst ansvarig för skolverksamheten i kommunen som ordförande i barn- och utbildningsnämnden. Det står också i det här svaret att det kan bli rörigt i början av ett skolår. Jag har jobbat 28 år i skolan och jag kan inte påstå att det kan bli så här rörigt så att elever ska köras in i ambulans, som hände den här veckan. Det har jag aldrig varit med om, kan jag säga. Jag har även varit med om att det har kommit en hel klass från alla elever från olika håll. Och det blev ju lite annorlunda och det var många regler de inte kände till, men inte blev det på detta sättet i alla fall. Så att jag tycker nog att det är 2 månader in på terminen också. Man kan ju nästan säga att halva terminen har gått. Och det ändå denna vecka har varit så illa att det har varit slagsmål så att elever har blivit så illa skadade. Det är ju positivt att du har skrivit här att vid lektionsbesök har god studiero kunnat observeras. Men det verkar ju nästan när man skriver så som det har varit ett undantag. Jag skulle gärna vilja ha lite mer information om hur det ser ut nu. För det var det som jag har frågat om egentligen. Tack så mycket. Då går ordet till Markus Svinhuvud. Ja, tack så mycket, ordförande och Lena. Tack så mycket. Det är lite svårt att svara på en sån här fråga, och som sagt, det vi kan gå på är ju, det är därför du fick med elevenkäten som också på den här generella trygghets,
bitarna finns ju med där och de två senaste åren. Samma sak med vad heter det, att man hänvisar till, eller att vi hänvisar till att man fortsätter jobba på det sätt som godkändes av Skolinspektionen i våras. För att Vanstaskolan har ju inte blivit godkända när det gäller de här bitarna 2010, 2015, 2000, ja, och så vidare. 16, 17, 18. Ja, precis. Nu i våras så blev Vanstaskolan godkänd att de åtgärder man har vid otrygghet och för att trygga studieron, att de åtgärderna är tillräckliga, tyckte då Skolinspektionen. Därmed inte sagt att det inte kan vara rörigt på en skola. Det har varit jätterörigt på Vanstaskolan i samband med skolstart nu. Skolchefen har varit där väldigt mycket. Förvaltningschefen har varit där jättemycket. Jag har inte åkt dit nu för att jag lämnar det här till skolchefen och förvaltningschefen, för de jobbar väldigt tätt med olika individer och sådana saker. Jag vill helst inte kommentera specifika fall. Nej. Det är förstås alltid olyckligt om någon behöver åka ambulans i något sammanhang och sådär. Så jag väljer att inte kommentera det fallet så, för att det är ett specifikt fall. De rapporter jag fått ifrån skolchef och förvaltningschef när de har varit där och hälsat på är att det har varit rörigt, absolut. Det är fortfarande inte helt jättebra. Men att det börjar lugna ner sig på sina håll i alla fall. Och man jobbar väldigt intensivt i samarbete med olika instanser då, med ett antal individer eller ja, sådär. Man ändrar ju liksom inte rutinerna som man jobbar efter. Och de metoder som sagt godkändes i våras, de ändrar man ju inte. Däremot så kan det vara att man, som i år då, har varit tvungen att sätta in stöd från väktare, poliser har fått komma in ibland. Och det gör man ju, det blir ju liksom det som i de fall där rektor bedömer att det behövs. Så att det behöver ju inte betyda att de rutiner man har inte funkar egentligen. Det kan ju bara vara att man får eskalera det lite grann, eller att man behöver sätta in ytterligare stöd eller hjälp från andra håll. Men det är högst allvarligt när det är otrygghet, och det, så ska vi inte ha det såklart. Och jag kan bara hänvisa till att vi jobbar intensivt med de här frågorna för att säkra tryggheten på skolan. Jag vet inte om det var svar på alla frågorna, men du får gärna komplettera om det är något som jag missade. Tack. Då går ordet till Lena Dafgård. Ja, jag har lite mer att komma med. Jag tror ju inte att man kallar på polisen eller väktare. Jag tycker att det är bra att man gör det. Det kritiserar jag inte. Men jag tror ju inte att man gör det när det är trygghet, studier och säkert för eleverna att vistas i skolan. För jag tror att då har man nog kanske tänkt lite snett. Den vanligaste formen av trakasserier i den här enkäten från Friends är kön, funktionsnedsättning och religion, och den tredje etnicitet. Och det är ju skolans värdegrund vilar på att alla människor har lika värde. Och om man då blir mobbad och kränkt för de här sakerna, så har man ju missat skolans värdegrund. Så att där behöver man uppenbarligen arbeta mer med det. Jag tycker det är väldigt bra att fritidsgården har öppnat verksamheten för 14 dagligen. Det tycker jag är jättebra. Det är jag mycket positiv på. Men jag tycker just det här med att elever inte... Jag får signaler från föräldrar. Föräldrar hör av sig och är väldigt upprörda för att det pågår droghandel och droglangning på Vanstaskolan. Och grundskoleelever ska gå till skolan, vistas i den miljön. Jag har föräldrar som hör av sig, för de är förtvivlade, för att barnen vågar inte gå till skolan. Och då är det någonting som är väldigt, väldigt allvarligt. Jag har ju ställt den frågan här, nummer 3. Oroligheter på Vanstaskolan har påverkat en del elever så mycket att de inte vill gå till skolan. Och då handlar det ju inte bara om att hjälpa de här eleverna, utan det handlar om att ändra situationen. Och det skulle jag vilja veta lite mer om. Ja. Då går ordet till Markus Winhuvud. Tack. Ja, alltså, jag förstår att det är oroande om ambulans kallas in
Men det är bra att det görs, för att då har någon gjort illa sig och behöver hjälp. Det är samma sak med om polisen kallas in, så är det någonting som pågår som kräver en polisinsats. Jag kan inte liksom kommentera kring individer såklart. Och jag vill helst inte liksom prata om de här individuella fallen som har varit. Men i de fall där det har krävts polisinsats eller annat, så är det ju den myndigheten som får då assistera. Och det är samma att man jobbar med droghandel och sådana saker också. Det är ju givetvis ingenting vi ska ha i skolorna eller någon annanstans heller för den delen. Men det är också polis som jobbar med de frågorna såklart. Och där gäller det att vi har nära samarbete också med de myndigheterna. Jag blir också uppringd av oroliga föräldrar. Jag känner många som har barn i Vånstaskolan och på andra skolor också som är oroliga. Så det är många som ringer till mig också. Det här är jätteviktigt såklart. Hur ska man jobba med att det aldrig blir slagsmål eller att det aldrig blir otrygga situationer eller att det aldrig uppstår? Ja, men det är ju tillbaka till värdegrund och sådana saker såklart. Det måste vi jobba med. Men när det väl händer, då måste vi ha ett arbete med det, beroende på vilken nivå av kränkning eller händelse som har hänt. Och vi får ju hela tiden utvärdera såklart. Räcker de insatser vi gör? Behövs det någonting annat? Men det är jättesvårt att liksom kommentera särskilda fall. Men jag vet att vi jobbar intensivt med både på individnivå och generellt med tryggheten. Sen är vi kanske inte helt i hamn att det känns 101, men jag vet att förvaltning och skola jobbar tätt med olika myndigheter för att det ska bli en bättre situation. Tack. Då går ordet till Lena Dafgård. Ja, nej, jag är inte heller intresserad av att dra upp enstaka fall, men det här fallet stod ju i Nynäsposten, så att det var ju inte så enstaka, så att säga, så det kunde ju alla läsa. Jag vet inte heller, i svaret står ju att det inte har blivit värre, men jag undrar om det tidigare också har varit så att lärare fått följa eleverna till bussen så att de kan tryggt komma med bussen till och från skolan. För det är ju faktiskt en allvarlig sak när lärare måste följa högstadieelever till bussen. Då har det ju blivit betydligt mer otryggt, skulle jag vilja hävda. Och jag känner inte att, med den erfarenhet jag har från skolan, så är det ju, det kan ju hända en enstaka sak. Men jag tror inte det är en enstaka sak, och det visar ju de här rapporterna att det inte är. Friends enkätundersökning visar ju också det. Och det allvarliga är ju att inte eleverna känner att de har tillit till att vuxna tar hand om det. Då går ordet till Markus Winhuvud. Tack. Jag delar din oro. Jag håller med. Alltså, vi måste jobba intensivt med de här frågorna. Det är klart att det inte är bra att det är otryggt i skolan. Och som sagt, vi jobbar både med de individer som är upphov till den här otryggheten. Vi jobbar med dem som känner sig otrygga och med helheten såklart. Sen måste det ju liksom, ja, återigen utvärderas. Funkar det här? Hjälper det? Behöver vi göra någonting mer? Men som sagt, det som lite grann är svaret också. Vi jobbar på det sätt och med de metoder som Skolinspektionen tycker är bra metoder. Sen att de ger rätt effekt. Ja, de kanske inte ger effekt på alla enskilda individer vi liksom har kontakt med. Och då måste man göra någonting annat. Då får man ta hjälp av socialförvaltningen, polisen, vad det nu kan vara för någonting. Så att jag delar helt din oro. Och jag har också pratat med många föräldrar. Jag förstår att det här är väldigt, väldigt allvarligt och en jobbig situation. Så. Då går ordet till Lena Dafgård. Ja, det ska ju vara roligt att lära sig nya saker. Och det är ju inte så lätt att känna den glädjen om man känner sig otrygg att gå till skolan. Jag skulle jättegärna vilja veta när ni tänker följa upp det här. För att nu har det ju ändå gått 2 månader in på terminen, och de resultat som jag har fått i svaret är ju resultat tillbaka i tiden. Så jag vill gärna veta hur ni tänker följa upp det och när ni tänker göra det och på vilket sätt. Ja, okej. Nu kände jag att det blev en fråga kanske lite grann utanför. Jag kan inte svara på exakt när vi kommer göra det. Om vi kommer göra en politisk sån,
initierad utredning av det. Men jag vet att som sagt, skolchef är där och stöttar hela tiden, alltså flera gånger i veckan. Förvaltningschef också. Så att givetvis får vi se om liksom vi kommer till en situation där det är där vi får bort det otrygga och där det känns bättre i skolan på många sätt. Sen kommer det alltid finnas elever som känner sig otrygga på alla skolor såklart, i olika situationer och sådana saker. Det får vi jobba med. Vanstaskolan har ju ett generellt strukturellt problem i att den ligger placerad på en väldigt otrygg plats, skulle jag säga, in till centrum och med genomströmning. Det kommer ju vi behöva jobba med. Vi går ju mot sådana beslut att bygga en helt ny skola. Det tror jag är ett bra långsiktigt steg såklart. Men självklart behöver vi liksom, som sagt, följa upp och se så att det blir tryggare och att det blir lugnare. Och jag bedömer att man har konstant varit på plats och att rektor och all personal jobbar stenhårt med det här. Då får vi bryta dig där. Det här replikskiftet är avslutat och debatten är nu fri för övriga ledamöter. Tack. Patrik Isestad. Tack så hemskt mycket och åhörare presidiet och Marcus för det svaret som du gav till Lena. Jag kan säga det att jag själv har ju faktiskt barn i Vanstadsskolan. Jag har följt Vanstadsskolan under en väldigt, väldigt lång tid. Från de minsta åren när de barnen går med glada steg och hoppar med den första skolväskan fram tills att de också möts av skolbalen. Jag har sett den här skolan i olika skeenden. Jag har också sett den här skolan hantera problem i olika former under den här tiden. Det som jag blir lite orolig för, det är när jag hör dina svar. Jag upplever att man skjuter frågan väldigt mycket just till skolchefen och rektorer och personalen att försöka ordna till det här. Det är ett allvarligt problem vi har i skolan. När elever hämtas av ambulans, när barnen möter uniformerad polis och svaret från skolchef, eller om det är politiken, det är något oklart, att skicka dit väktare. Vi möter alltså det här problemet vi har i skolan med batong istället för boll och basket och samtal. Det här är ju en skillnad i vad vi satsar på och vad vi lägger resurserna. Tidigare så var det stora problem för något år sedan också med narkotika på den här skolan. Då samlades socialnämnden, barn- och utbildningsnämnden, kultur- och fritidsnämnden, socialtjänst, skola, ungdomar förenades i ett projekt tillsammans med Fryshuset för att dämpa situationen. Fritidsgården öppnades upp, extra personal tillkallades. Räcker det med de här insatserna ni gör? Nej, det gör det inte. Så länge vi får ambulans och polis i skolan så räcker de inte. Skolchefen hänvisas frågan till. Personalen hänvisas frågan till. De behöver resurser. När sånt här händer så behöver vi utbildad personal. Inte väktare och batong. Tack, då går ordet till Marcus Svinhuvud. Ja, tack så mycket. Jag uppfattar inte riktigt någon fråga här riktigt, men utan en ska jag ta det som en uppmaning kanske, jag vet inte. Boll och basket och samtal, ja, alltså det, givetvis så börjar man ju med samtal såklart. Men i de fall där någon gör illa sig och ambulans behöver kallas in, då är det nog bra att vi har en ambulans som kommer och tar hand om den som har gjort illa sig. Så. Sen är det så här, ska jag åka dit och stå och säga att nu så ska vi utbilda er i personalen för då kommer det bli bra. Det tror inte jag löser det kortsiktiga. Självklart ska vi jobba med vår kompetensutveckling, självklart.
Men det löser ju inte liksom det kortsiktiga problemet. I de fall där vi behöver polis och väktare, då är jag glad för att de finns, de möjligheterna finns. Och det handlar inte om att väktarna går in eller polisen går in och börjar slåss med batong. Det är inte riktigt så det är tänkt såklart, utan det är för att lugna ner situationen. Ja, jag vet inte vad jag ska i övrigt säga. Jag säger tack så mycket. Tack så mycket. Då har vi nästa talare, Emilia Persson. Tack, herr ordförande. Fullmäktige, åhörare. Tack, Lena, för en jättebra interpellation. Jag vill börja med att jag ser i svaret på nummer två här att förvaltningen är inte enig med beskrivningen att eleverna generellt skulle ha blivit mer otrygga på Vanstadsskolan över tid. Intressant svar. Jag vill hänvisa till skollagen, 5 kapitlet, paragraf 3, där det är skolans ansvar att tillförsäkra trygghet och studiero till eleverna. Jag kan ju då även då påpeka där till dig, Patrik, att du inte är nöjd när väktare, polis och ambulans är på skolan. Jag vill ta det ännu längre och säga att vi är inte nöjda förrän lärare har tid att utföra sina arbetsuppgifter, vilket innebär då att förmedla kunskap till eleverna. Det räcker inte, det behövs mer, och det är ganska allvarligt att förvaltningen inte är enig med den här bilden, att det skulle blivit mer otryggt. Ambulanser, poliser, väktare, det kan inte vara så att det alltid har varit så på Vanstadsskolan. Jag skulle då också som Patrik uppmana att ta med det här. Ingen fråga. Tack så mycket. Markus Winhöved. Ja, tack så mycket och tack Emilia. Jag uppfattar ingen fråga där heller, så att jag tackar för ditt inspel. Jag är också oroad över lärarnas situation i alla skolor, även här. Då går ordet till Alin Varre. Herr ordförande. Ja, vi som har barn är ju ganska eniga om att vi lägger märke till när vi misslyckas som föräldrar. Våra barn börjar skrika. De söker vår uppmärksamhet. Vi måste ju då tänka igenom hur vi kan göra som föräldrar för att se och höra dem. Det jag hör på Vanstadsskolan, det jag hört om Ösmo de senaste åren, är att det finns otroligt mycket ungdomar där som söker vår uppmärksamhet. Så behöver vi tänka på, vad är det som finns i Ösmo för dem att göra? Finns ung fritid? Jag vet att ni pratar om fritids. Jag måste säga att jag inte har fått med mig att det finns en fantastisk fin fritidsverksamhet i Ösmo. Eller resten av kommunen. Du har det i Stora Vika, du har det i Sorunda. Runt omkring i kommunen. Vad har våra barn att göra? Jag saknar fritidsverksamheter. Jag saknar andra saker. Och det är inte bara i skolan du plockar upp det. Det är föreningar som behöver hjälp. De kan plocka upp det här. För de här barnen vill ha uppmärksamhet. Och precis som Emilia säger, om lärarna inte har tid, varför har de inte tid? Resurserna dras in. De ska göra allting. De hinner inte se våra barn. Vi måste ta det här på allvar. För gör vi inte det, vilket samhälle har vi? Hur ska de driva det här samhället vidare? Hur vill vi ha det, Nynäshamn? Någonting måste ju drastiskt ändras. Men speciellt i Ösmo. De här barnen, jag tycker synd om dem. När de känner att enda utvägen är att sälja droger, då har vi totalt misslyckats. När enda utvägen är att slå andra barn, kränka andra barn, då borde vi skämmas, för då har vi verkligen, verkligen misslyckats. Så det här är ingen tid för politiska poäng eller inte, men vi måste göra en stor förändring tillsammans, speciellt nu med Vanstad, för att det här avslutas. Om då vi alla som politiker går dit tillsammans en dag, då får vi göra det. Det är inte bara Marcus som borde gå dit. Vi alla borde gå dit. Tack för ordet. Marcus Winhöver. Tack så mycket. Och tack Alin.
Jag håller med dig om mångt och mycket av det du säger. Jag uppfattar ingen riktig fråga där heller, utan jag håller med. Vi måste jobba tillsammans och vi måste jobba systematiskt och ja, framåt. Men situationen har varit tuff under en lång tid och jag förstår att det inte är någon jättetröst att säga att rutinerna finns på plats. Men de har aldrig funnits på plats innan. Nu finns det i alla fall rutiner sen i våras som godkänns av Skolinspektionen. Det är bra. Därmed sagt så löser man ju inte att två elever slåss så att den ena behöver ambulans. Men vi måste jobba med värdegrund i grund och botten och vi måste jobba med alla de metoder vi har för att få en tryggare och lugnare skola. Så att jag håller med det ni säger. Vi måste jobba med det här, absolut. Jag håller med. Per Hans. Presidiet, ledamöter, åhörare. Marcus, du har vid flera tillfällen sagt att någon har gjort sig illa och då kommer ambulans. Men verkligheten är ju faktiskt att någon har blivit misshandlad så svårt så att den måste hämtas med ambulans. Jag utgår ifrån att du har sagt fel och att du inte medvetet försöker förminska händelsen. Någonting annat också som jag tycker jag verkligen uppmanar dig till, det är att du är högst ansvarig för det här. Och det vet alla att när det händer någon katastrof någonstans i världen, då åker den som är högst ansvarig till platsen. Och jag tycker du borde göra det. Det är en uppmaning. Det är ett gott ledarskap att visa sig på platsen. Och kanske till och med sätta dig där och ha din arbetsplats där så du kan se flera dagar. Sen vill jag då, alltså att flytta högstadiet från Sunneby till Vanstadsskolan. Det vet nog alla att det var ett högriskprojekt när det gäller just det som vi pratar väldigt mycket om i den här kommunen. De dynamiska nyttorna med att blanda och ta. Jag har aldrig hört någon lärare som har pratat om att man ska hålla på och blanda och mixa klasser. För det leder till oro, det leder till stök och det leder till mobbing. Och ja, det är väl också en uppmaning att alla vi som har tagit det beslutet om att flytta högstadiet från Sunneby till Vanstad, vi får nog faktiskt tänka igenom vad vi har beslutat om. Det är en naturlig konsekvens. Ingen fråga. Ja. Tack. Tack Per. Jag uppfattade lite fråga kring det där. Nej, jag vill absolut inte förminska situationen. Men jag vill heller inte prata om ett individuellt fall. Men det rörde sig om ett slagsmål. Och någon gjorde sig, alltså, blev så pass skadad så att ambulans fick kallas in. Jag vill inte förminska det på något sätt. Men jag tycker inte vi ska stå och prata om just det individuella fallet här så särskilt mycket. Det var därför som jag inte liksom diskuterade det i detalj. Liksom så. Jag har varit på Vanstadsskolan flera gånger i år. Jag har inte varit där nu i samband med de här situationerna. Jag tänker att rektor jobbar först, skolchef och så vidare. Jag har inte hört någonting om att problemen skulle bero på att vi har blandat klasser, kan jag säga. Det är inte vad jag har hört. Så att jag vet inte riktigt var du får det ifrån. Jag vet att du inte är för att vi flyttade ihop högstadiet från Sunneby till Vansta. Men jag har inte hört att det ska bero, oron nu ska bero på det i sån stor utsträckning. Sen är det klart att det tar ett tag att jobba ihop klasser såklart. Men att det skulle vara orsak till de här fallen som vi pratar om. Det har inte varit någonting som jag har fått till mig. Ta replik begärt av Per Hans. Då tycker jag att du ska fråga en lärare som har jobbat länge med det där. Du kan också, jag har själv varit med om det här i min skolgång, att man blandade klasser. Och man delade klasser och man slog ihop dem. Och vips så var det jättestökigt i de klasserna. Och det trodde jag var allmänt känt. Och det behöver du kanske inte gå till. Men om du inte
förstår den mekaniken, då skulle jag föreslå att du tar och sätter med en erfaren lärare och frågar vad som händer just när man delar och man slår ihop klasser. Ja, tack. Nu blev det ju en generalisering kring att blanda klasser. Jag har också varit med om att vi har blandat klasser under min skolgång. Och det görs ganska ofta att man försöker blanda upp klasserna för att man ska lära känna andra elever. Så att det skulle vara ett generellt problem, det förstår för dig. Att det skulle ha varit problemet här, i de här fallen som vi pratar om, som har hänt nu på Vanstadskolan. Det är inte det jag fått till mig. Jag har pratat med både fack och rektorer och annan personal. Att det skulle vara just det som det beror på. Det är inte det som berättas för mig, kan jag säga. Utan det har andra orsaker. Men jag tycker inte vi ska diskutera de orsakerna just där. Så, för det individuella fall. Tack. Då går ordet till Emma Solander. Tack. Och hej allihopa. Jag ska börja med att säga att jag är faktiskt lite så här emot det här att säga ordförande och ledare. Jag tycker vi alla är ju på samma nivå. Vi är alla människor, eller hur? Så hej på er allihopa. Och Marcus. Ja, hörni, alltså det här är ju väldigt allvarligt. Väldigt allvarligt. Och det skrämmer mig oerhört. Jag flyttade hit för 4,5 år sedan. Och har nu en dotter på 7 år. Och det här är ju liksom inte en verklighet som man vill ha sina barn i. Jag kan inte ens föreställa mig hur jag skulle kunna hantera min dotter när hon kanske blir äldre och kommer och säger att jag är rädd för att gå till skolan. Vad gör man som en förälder? Och då vänder ju sig föräldrar till oss politiker för försvar, för agerande. Och jag känner ju nu att jag sitter med barn- och utbildningsnämnden. Och det är här vi måste satsa pengar. Vi kan inte dra ner mer pengar nu. Det är ju alarmerande siffror, det som ligger oss framför nu. Och skolan måste prioriteras. Jag läste en väldigt intressant sak idag från en lärare. Och jag ville bara läsa upp det här. För det blev som en liten ögonöppnare. Trots det dåliga resultatet. Ni kanske alla har läst Nynäshamnsposten idag. Det var igår. Tisdags. Trots det dåliga resultatet så kommer de flesta eleverna i grundskolan komma ut med goda kunskaper. De flesta kommer ha en trygg och meningsfull skolgång. Inte alla, vilket i sig är en misslyckande, men de flesta. Skälet till det är alla som vänder ut och in på sig själv ute på skolorna. Pedagoger, resurser, skolledare och all annan personal. Jag ser dagligen otroligt kompetenta pedagoger som sakta bryts av och många lämnar skolan och kommer aldrig tillbaka. Det smärtar när fantastiska människor inte orkar längre. Jag har varit med så länge så jag har sett denna långsamma vandring mot där vi är nu. Hur länge är det hållbart? Frågan är personen sig. Och jag tycker att vi ska ta oss alla en tankeställare nu när vi ska prata om budget framöver. Och för det som Malin säger, jag håller med dig i allting du säger. Vi måste agera nu. Och vi kan inte dra ner mer på resurser. Marcus säger det att vi ska tillsätta mer resurser. Men det går ju inte. Vi kan ju inte tillsätta mer resurser om vi ska dra ner på dem. Det var inte heller någon fråga. Det är ett påstående. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Miriam Mall. Tack, presidiet. Jag gillar dock formalia till skillnad från Emma och ordförande i BUN. Marcus, jag tänker innan jag ska fortsätta med bara en tanke som jag har nu när vi står med en massa funderingar och påståenden. Så undrar jag vad du tänker om att vi precis har hamnat på plats 286
utifrån resurser, utifrån lärartäthet. För att jag personligen tror att vi behöver lösa det här med mera resurser för barnen. Och framförallt mera vuxna. Det märks lite grann att vi är inför en budget. Jag tycker att vi har många inlägg som verkar vara som en uppladdning inför novembers sammanträde. Och det är väl bra. Men någonstans behöver vi också respektera den formalian vi faktiskt har. Och jag var lite inne på om jag skulle lägga en ordningsfråga eller inte. Gällande interpellation. En interpellation är en fråga som ställs skriftligt och som då kräver ett svar. Vi har nu suttit och haft ungefär 20 minuters olika tyckande. Och tyckande är jätteviktigt. Jag vill inte säga att det inte är det. Men vi behöver någonstans ta diskussionen på ett större sätt. Eller framförallt ställa konkreta frågor. Det ska också sägas att vi som är ledamöter i olika nämnder eller i kommunfullmäktige, vi får aldrig företräda enskilda personer. Och därför ska vi försöka hålla oss, anser jag, från just enskilda fall också. Bara en tanke. Men Marcus, jag vill återgå till min fråga. Vad tänker du om att faktiskt tillföra fler resurser? Jag vet ju någonstans svaret, men jag vill ändå gärna höra det. Inte minst med tanke på att vi inom någon punkt eller så ska ta ett beslut angående T2an. Och i tvåan där att vi också ska besluta om besparingar. Tack. Marcus Winnerud. Tack så mycket och tack Mindre. Jag tror att jag ska vara lite så här formalia nördig då och säga att det där får vi nog faktiskt ta på budgetfullmäktige. För det är en sån fråga. Det rör inte riktigt just den här interpellationen. Jag är ledsen. Men jag tycker att vi, för att inte förlänga kvällen in i evigheter, så får vi nog hålla oss till liksom ämnet. Så. Sen är det klart att det här är en del av det stora ämnet. Och jag vet att du vill att det ska tillföras medel på ditt sätt. Och så. Då går ordet till Maria Gardgunster. Tack ordförande. Fullmäktige. Jag måste säga Per Ranch, jag reagerar väldigt skarpt på en sak du var uppe och pratade om här. Om blandade klasser skapar problem. Tolkar jag det rätt? Jag kan bara återgå tillbaka, lång tid tillbaka. Tidigare här i Nynäshamn så hade vi bara en högstadieskola. Den låg på Gröndal. Varje höst så kom det årskurs 7 dit. Från Nynäshamn, från Sorunda, från Ösmo. Och Stora Vika, tack. Vad hände då? Jo, det var blandade klasser. Och jag upplevde inte att det var problem hela tiden. Ibland blir det problem när man blandar ungdomar. Och ibland är det inte så. För allt hänger också på hur samhället ser ut. Hur barnen har det. Och framförallt hur barnen har det hemma. Vilken trygghet de har. Och oftast när barn agerar utåt och det som Aline tar upp. Det handlar om att det är barn som är otrygga. De skriker efter, se mig, hjälp mig. Jag mår inte bra. Det är även den som utför ett sak och angriper andra. Mår inte bra. Och det är ett sätt för dem ibland att uttrycka, se mig, hjälp mig. Jag mår jättedåligt. Och då är det ju självklart, då behövs det resurser för att hjälpa dessa barn. Liksom det behövs resurser för att hjälpa dem som blir drabbade. Det här är inte ett lätt problem. Och det tar tid att lösa. Och man får ta fall från fall och kämpa och göra så gott det går. Och hjälpa. Jag önskar att man kunde bara trolla med fingrarna så allt var löst. Men att hävda att man blandar, skapar, att man blandar upp barn. Och att det hela tiden skapar problem. Det vill jag inte hålla med om.
Då går ordet till Emilia Persson. Tack, herr ordförande, fullmäktige, åhörare. Jag kom faktiskt fick till mig en fråga efter att alla varit uppe och talat här. Och det är då till dig, Marcus. Du pratar om resurser. Det är resurser. Och min fråga är då så här. Hur kan man sätta in rätt resurser när förvaltningen inte är enig med beskrivningen att eleverna generellt skulle ha blivit mer otrygga på Vanstaskolan över tid? För det handlar ändå trots allt inte om bara ösa resurser om de inte hamnar rätt och är rätt riktade. Tack. Marcus Winhuvud, en minut. Ja, tack så mycket. Jag tänkte jag skulle säga någonting. Det har blivit en allmän debatt det här. Jag vet att du nämnde det som står här i, men vi pratar om resurser, vi pratar om budget, vi pratar om allt möjligt. Som, ja, visst, det rör ju givetvis alla möjliga frågor, men då kan vi ha en budgetdiskussion kring alla interpellationer och alla motioner och alla ärenden vi har här. Jag tycker att vi får liksom försöka hålla oss till interpellationen. Jag förstår att du hänvisade till det du sa förut också, så, men det är det som är svaret, som precis som det står. Sen om lösningen är mer resurser eller ej, ja, låt oss diskutera det vid budgetsammanträdet sen, eller budgetfullmäktige om en månad. Men vi kan inte ha liksom en allmän debatt kring generellt här, för då kan vi hålla på hur länge som helst. Det är jätteintressant att prata skola. Och vi har nämnt nästa vecka och vi kommer prata mycket skola då. Och jag pratar jättegärna skola med alla, men jag tror vi får hålla oss till ämnet. Då går ordet till Per Ransch. En minut. Ja, Maria. Jag ska börja och berätta om tre nära vänner till mig som kom från Sorunda och hamnade i Gröndalsskolan. De vart uppspöade och inslängda i taggbuskarna med tillmälet jävla bondungar. Och det, så höll de på i en vecka eller två. Så, och du kanske valde att titta bort då. Men det är vad jag har hört av dem. Sen vet alla som har sysslat med grupper och gruppdynamik att det inte är lätt, och det är därför det finns massa kurser med teambuilding och kickoffer och så vidare, för det här är ett generellt problem i människans natur att man måste bygga grupper. Man kan inte splittra dem. Det gäller företag, det gäller barn, det gäller i princip alla människor. Tack. Jag har ytterligare en talare på listan. Därmed vill jag också påminna om att det här är en interpellationsdebatt. Nu har vi kommit väldigt långt bort från interpellationen och svaret som har givits till den. Jean-Claude Menon. Tack, ordförande. Jag har precis gjort ett jobb här åt dig, Marcus. Vi har en fantastisk lärare där nere, så jag frågade om det stämde att det är att man sätter ihop olika skolor och sammanslagningar. Och det var det inte. Så att det inte är sammanslagningen som är problemet, att klasserna är för stora. Så jättetack för det. Jag gjorde en research direkt, Per. Tack för ordet. Tack så mycket. Då har jag inga ytterligare talare. Då har vi en ytterligare talare och jag påminner återigen om att hålla sig till ämnet. Björn Larsson. Tack för ordet, herr ordförande, fullmäktiga åhörare. Ja. Jo, nu har jag suttit och lyssnat ganska länge här på allt som sägs om att samla ihop grupper, spela boll. Och det är en bra grej under den långa resans gång man går i skolan. Men jag har inte hört någon säga att vi måste få bort sånt klientel som ställer till det i skolorna. Jag undrar, vad görs?
vad finns det? Det måste ju hända åtgärder för de som ställer till det. Det är det jag efterlyser. De kanske passar bättre i en ungdomsvårdsskola eller någonting sånt. Och om man har problem med knark och langning runt en skola. Poliser i uniform har jag hört här ikväll. Men det finns ju narkotikapolis också i civila kläder. Ja, lite mer av så. Skulle jag vilja ha hört idag. Åtgärder, konsekvenser. Ja, tack för ordet. Tack så mycket. Då har jag inga ytterligare talare. Är interpellationsdebatten därmed avslutad? Svar ja. Hur ser Lena Dafgård på elevernas trygghet, säkerhet och studiero i Vanstaskolan? Jag uppfattar det som att Lena Dafgård ser allvarligt på den situation som är. Att hon inte anser att det finns den trygghet och säkerhet som barnen har rätt till. Hur är läget i Vanstaskolan idag? I svaret som vi fick från Markus Vinhuvud så uttrycker han att man har en handlingsplan, ett sätt att arbeta som man fick godkänt av skolstyrelsen under våren och nu har påbörjat ett arbete enligt den planen för att på sikt komma till rätta med de här problemen.